6105 eller 6106 interna 15. Okej, här är x igen. Här är y. Så 15. 1, 2, 3, 4, 5. Den punkten. Och sen negativ 6,5. Så här är 1, 2, 3, 4, 5. Negativ 6,5. Då är det där. Och sen 1 och negativ 1. 1 och negativ 1. Där är den. Är tre hörn i en rektangel. Vilka koordinater har det fjärde hörnet? Så det måste vara där. Därför att rektangel är 90 grader. Koordinaten blir... Jag skriver A där nu då. Koordinaten blir... negativ 6. Och negativ 1. Jag ska sudda där. Vilken rektangens omkrets? Så vi måste räkna skillnaden mellan den här blir negativ 6 och 1. Och sen den här blir negativ... Nej, det är 1 och negativ 1. 1 och negativ 1. Så skillnaden mellan... Vi pratar om det x-värde, så har vi skillnaden mellan 1 till... negativ 6, så har vi 7. Man räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 är det. Om man räknar, om den här är, vad blir den här nu då? 1 och 5 är det. Om man räknar skillnaden mellan y-värdena då, därför det är ju... vertikal vi pratar om. Den här linjen vi pratar om. Så. Så har vi 5 minus negativ 1. Så har vi 6. Om vi räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det var 6. Så har vi b nu då. Här är b. Svaret blir omkretsen är lika med 2 multiplicerat med 7. Är därmed 6 multiplicerat med 2 multiplicerat med 6. Jag gör lite bättre. Så ni ser. 2 multiplicerar med 6. Så har vi 14. Därmed 12. Då blir det 26. Längdenheter heter det. Längdenheter. Jag har skrivit negativ 1 där. Men jag har inte skrivit negativ 1 där. Kanske ni blir förvirrade.